Hallå och välkomna tillbaka till Spelsvin som spelar Max Payne. Nu är vi här i Pensionellos herrgård och ska ta han en gång för alla. The Pensionello Family leder ju försäljningen av den här Valkyrie-drogen som vår familj blev mördad på grund av, kan man säga. Det var ju Valkyrie-missbrukare som bröt sig in och tog ihjäl vår familj. Varför vet vi inte riktigt, men vi vet att Pensionello ligger bakom försäljningen i alla fall, så att nu jävlar. Ska vi se här. Här kommer det ju vara fullt i maffiakillar. Fullt i ammo på det till det där. In death, the thug had been promoted to messenger. Someone hadn't enjoyed the Don's hospitality. Someone with a flair for the dramatic. Someone who had let herself out of a locked cell and passed a couple of armed guards. My thoughts were on Mona again. I could only hope she was a good enough gambler to walk away while she was still winning, before she'd run into the trio. Och mitt i vårt, vad ska jag säga, vår quest for vengeance så har vi ju Mona Sachs också, som är tvillingsyrran till Boss Pancinellos fru. Så nu ska vi se här. Hon har redan varit här, verkar det som, och börjat mörda lite grann. Piller, det hade vi ju slut på nästan. Eller vi hade slut, nu har vi till. Nu har vi nästan slut på piller igen då, men vi ska se, här kanske ett avsågade haglet kan vara bra. Det var så dålig range, men nu är vi inomhus ändå, så att... Kom hit, kom se. Ja. Inga piller gömmer sig bland vintunnorna inte, men... Kanske man inte hade kunnat räkna med heller. Men nu ska vi se, nu kommer vi upp här, så då kanske vi ska dra fram Desert Eagle då. Pilot, he's here! It didn't take me long to run into the trio. Nu är vi här då, Pancinellos mordiska trio som verkar vara helt sinnessjuka. De hade gått om piller på bänken i alla fall, det. Vi lämnar kylen öppen så att elen går åt. Och så förstörs all deras mat. Det blir bra. Det ska vara riktigt pettig här nu. Nej, det här var inte det bästa jag gjort. Han gick... Jaha, okej. Okay, hade... In death, the thug had been promoted to messenger. Vet vi vad som komma skall här, så kanske vi kan... Just, han var ju
det där. Someone get the guys from upstairs. No, let's go to any place. Too late for that. He walks in, we waste him. Vinny and Joe and Pilot won't get the credit for this kid. Hey. Oh. Så. Måste in hit och hämta pillren, annars jag kör det. Nu ska vi se här då. Hon är duktig på att springa omkring. Så. Ska vi se hur många mer det var här då. Det är två killar till här inne tror jag det var. Men en sån där UC-kille som är så jävligt farlig. Där är han. Hade ju gått lite smitigare. Det är lite kul hål här. Men vi ska se. Tror vi ska använda den här rackaren där inne. It didn't take me long to run into the trio. Fick jag lämna dem. En av dem i alla fall. Och så lämnar vi kylnäppen som vi sa. Ja, jag har gott om piller ändå. Men vi ska ju se, man ska väl vara smart och kanske dra in en granat här. Så där, det är en av trion nere då. One down, two to go. Precis, Max. Hey, yeah. Ja, vi tar hållet framåt till den där, men då har vi ju Usin istället. Låst den. My fortune had been told. The word on Lisa Punchinello is that she was a bit of a witch. The tarot cards on the kitchen table fit the picture. They weren't my kind of cards, but I was willing to take a crack at the hand Mrs. Punchinello had dealt. The first card was the tower. Maybe that was supposed to be the manor. It got easy after that. The devil was the master of the house, and death was me coming for him. Som sagt, vi är ganska less på Punchinellos dumheter. Vi kutar in, vet du. Fjärilar, men inga piller. Jag vill ha mer piller. Piller vill jag ha. Som köra en double take där. Jag tyckte det stack ut en fot där. Man spelar piano, tror jag. Inte så bra. Mer piller och lite mer UC ammo, så nu kan vi kötta på. Jag känner på mig att det kommer bli helt tokigt här inne, så. Take care of him. I want him dead. Ja. Ah, jag har slut på bullet time. Det bästa läget jag varit i.
Tänkte att snipern dödar dig på ett skott, så den är säkert bra, men... De ser ju så duktigt, de här fienderna, så att det... De skjuter ju innan man själv ser dem. Two down, one to go. Jajamän. Han satt inte och höll på något piller i alla fall. Jaja. Don't stop at him! This will. This will stop anything. Take cover! Ah, en granatkastare då. Ja, det var det. Jag vet inte riktigt hur vi överlevde det där, men det gjorde vi i alla fall. Piller som vi suger i oss direkt, men nu har vi en granatkastare, så nu jävlar. Nu är det slut på det här. Ah, inte riktigt. Och nu hittar vi ett badrum, och där hittar man alltid piller. It was too late for her. Oh, nej. Innan vi gör det där så ska vi se om vi kan hitta någon i rummet. You're a real angel, Max. I couldn't tell whether it was Mona or her sister. The body was a mess. The sick bastard had really gotten a kick out of it. Seeing her lying there got me thinking about another woman's body on another bed. Got me thinking about a fallen cradle. Det är Monas syster då, så att hon lär ju inte bli så glad. Talk to me. Alfred Woden, you've got company. An armed helicopter just landed on the manor grounds. You must hurry. The more the merrier. Alfred Woden, vem är det då? In the road, Payne. Vince Mugnano. Tog det där igen? Nej, jag tror inte han dog av det där. Fick ju ingen liten bullet cam. Men han lär ha tagit rejält med stryk i alla fall. Punchinello's trio was done for. Ja, ah, vi tog alla de här två som annars skulle ha sprungit ut och hjälpt den här. Nu är... Nu är dunder trion döda. Outside my door. Hurry. He's coming for me. You gotta hurry. Please. I could hear Punchinello on the phone begging for help. He should have been saying his goodbyes. Punchinello was a pushover. The moment I stepped into the room, he folded like a deuce before a royal flush. No, wait. I was just doing what I was told. I couldn't refuse. She's someone high up. Government, maybe. I don't know. He was trying to buy more sand for his hourglass. I wasn't selling any. No, I told him nothing.
Vad händer nu då? Pensionello, det jävla as, är ju död i alla fall. Men vad är det här för några då? De var väl beväpnade åtminstone, men... Drop it! Don't move! Game over, Max Payne. I could tell when I was outgunned. It was time to take another beating. The mystery witch was a real barracuda. Trouble on dagger heels, a smoking assault rifle in her hand, and an army of killer suits behind her. How sweet. I get to kill two birds with one stone. Sooner or later, it was going to catch up with you. Mr. Payne, it's time to show you the benefits of my brew. Be a good boy now. You'd find that Lady Luck was really a hooker. Ah! You were fresh out of cash. Gentlemen, we're done here. Take me to Cold Steel. She had just given me an OD of Valkyr. I could feel green fire eating my brains. They turned to steam. They did a fade on me. I'd never had a chance. The witch had got me just as sure as if she put a gun to my head and pulled the trigger. The shadows rushed me. Bruised mugshot faces hungry for revenge. They knew my weak spots and closed in for the kill. The floor turned into a vortex of green blood. I fell. The flesh of fallen angels. The flesh, the flesh. Drogade ännu en gång då. Who's there? Max? Max, is that you? Oj, oj. Max? Where are you, Max? Please. No, please, Max, no, I'm sorry. Please don't, Max, no. Staring at me. There was something disturbingly familiar about the letter before me. The handwriting was all pretty curves. You're in a graphic novel. The truth split my skull open, a glaring green light washing the lies away. All of my past was just fragmented still shots, words hanging in the air like balloons. I was in a graphic novel. Funny as hell. It was the most horrible thing I could think of. Stuff and dreams are made of stooped necromancers. He sings like a banana wrist, having strayed too close to the constellations on their shaved skulls. There was a bad line in a prank call. Someone spouting insane babble, I couldn't make sense of it. But I had an overwhelming sense of deja vu, and the caller's voice sounded oddly familiar. The weird piece of paper looked dangerous. There was something disturbingly familiar about the letter before me. The handwriting was all pretty curves. You're in a computer game, Max. The truth was a burning green crack through my brain, weapon statistics hanging in the air, glimpsed out of the corner of my eye, endless repetition of the act of shooting, time slowing down to show off my moves, the paranoid feel of someone controlling my every step. I was in a computer game. Funny as hell, it was the most horrible thing I could think of. Don't lose it. It's Valkyr. The drug. Snap out of it. Try to remember. It was a bad line in a prank call. Someone spouting insane babble. I couldn't make sense of it.
but I had an overwhelming sense of deja vu, and the caller's voice sounded oddly familiar. Jag tror att man ska ner där om man inte är som jag då. Som sagt, de här sekvenserna är spelet lite ökänd för. Kontrollerna är inte tillräckligt tajta för att hålla på med så här, sånt här plattformande. Spelets försvar ska man väl nämna kanske att vissa av problemen med kontrollerna här förekom inte när spelet släpptes, utan det är en effekt av hur att spelet är programmerat för enkärniga processorer. Det blev något knas med det här när man började få multikärnade processorer, då vart det inget bra. Det är faktiskt, med vissa så kan man behöva installera fixar för att det ska gå att hoppa i de här sekvenserna överhuvudtaget. Det är någonting med hur den räknar som gör att ibland när man hoppar så fastnar man i golvet, men jag slipper det. Max, something happened at the office today. A strange memo. Something about Vikings. Honey, I gotta run. You can tell me all about it this evening. Have a nice day, darling. The bullet holes were rubies on her chest, blood glowing on her ivory skin. She was so beautiful. The killer was smiling. The flesh of fallen angels. Slowly, the green nightmare faded, leaving dark stains on my soul that would never come off. I felt like flatlining. I was all shook up.
I woke up in a cold sweat, sick and tired to the bone, lying in a puddle of my own puke. The hag had said take me to Cold Steel before it had all gone crazy. It was a clue, the only one I had. It took me forever to crawl back to my feet and hit the road, but when I did, I drove straight to Cold Steel Foundry outside the city. There was a whole lot of action around the place for a freezing winter night. Trucks coming and going, men running. I had the drop on the mystery witch. She thought I was dead. I was on her blind side. I was going in. The bad trip had put me in a crazy mood, adrenaline pumping through my aching veins. Staggering on the mill roof in ice and snow and wild wind, I was a ninja. My kung fu was strong. I wasn't kidding anybody. At best, I was Superman on kryptonite about to fall through a skylight, down to where it was all going down. A half-abandoned industrial area in the middle of nowhere, the factory was a perfect front for any number of illegal activities. In the belly of the plant, molten metal boiled and bubbled like a witch's brew. Verkar vara lite mer seriöst de här än maffiakillarna. Men ja, vet vi, det här går betydligt högre än bara en maffiafejd och vanlig droghandel. Men jag tror här bör vi pausa. Det är lägligt, för nu ska vi in här och röja och ta reda på sanningen här då, om den här haggan, som man kallar henne. Men då hörs vi i nästa del. Tjabba! Streets of New York, a dark city where justice is a myth. Searching for the truth, haunted by my past. In this concrete jungle, pain is the only relief. Ooh, yeah. Max Payne, a man on the edge. Secrets of her own. Together we'll uncover the corruption that lies in this world where darkness has grown. Max Payne, a man on the edge. That lies in this world where darkness has grown.